tankarna med Göteborgs 400-årsjubileum? Ja, det handlar egentligen om att Göteborgs stad har bestämt sig för att använda själva jubileet för att kraftsamla inför framtiden. För Göteborg vill vara en modig förebild för hållbar tillväxt. Vi vill vara en stad som är öppen och inkluderande och där man som invånare då känner mening och delaktighet. Och det handlar också om att vägen till 2021, det är lika viktigt som själva jubileumsåret. Varför väljer Göteborgs 400-årsjubileum att engagera sig i ett projekt som Sätt Sverige på Göteborg? Det kändes väldigt självklart, för att Sätt Sverige på Göteborg det är ett ganska tydligt svar på många av de önskningar som göteborgarna har. Och det är ett väldigt gott exempel på en organisation som själva då tar sikte på jubileets vision. Och framför allt skulle jag vilja säga att det skapar både det här med att binda samman staden och engagera mängder med göteborgare i olika stadsdelar. Och också då skapa sysselsättning för unga människor. Så handlar det om hur vi kan tillsammans, en mängd olika aktörer och staden och göteborgarna, faktiskt göra någonting tillsammans för att göra Göteborg då till en ännu bättre stad och rusta för framtiden.